Välkommen till dag 4. Värm upp genom att hoppa hopprep i 2 minuter. Dagens övningar är bäckenlyft. Ligg på rygg. Placera fötterna 20 cm från rumpan. Lyft sedan bäckenet uppåt och knip med rumpan. Plankan, mage ner. Stöd dig på underarmarna och tårna. Kroppen ska vara helt rak med full anspänning i mage och rygg. Stå gärna vid en spegel eller be någon se så att du är rak i hela kroppen. Sit-ups med vridning. Spänn magen, placera händerna på bröstet eller bakom huvudet och rulla upp. Vrid åt vänster, vrid tillbaka till mitten och bromsa på tillbakavägen. Sen vridning åt andra hållet. Exitube flies. Stå på mitten av gummibandet och håll handtagen i vardera hand. Dra ut och ta uppåt med raka armar på vardera sida om kroppen och stanna i axelhöjd. Bromsa på vägen tillbaka.